Okay, unholy of one damage. Spelar du unholy nu igen? Ja. Det är mycket roligare när man har gear. Fan, du har ju fan en tjoffhandska på dig, brorsan. Va? Ja. När du skämtar? Nej. Jag har det! Jag har tjoffhandska på mig! Det är utan 5% damage. Ja, jag har klopphaska på mig. Ingen strength, ingenting på dem. Basta mina.